av era riksdagsledamöter att de säger nej till DCA-avtalet. Omröstningen beräknas ske den 8 maj i riksdagen. Så det är brådskande. Det gäller verkligen att vi blixtmobiliserar nu mot det här. 18 juni. 18 juni. Propositionen läggs den 8 maj. Tack för sakupplysning. Så att det är brådskande det här. Det här är snart ett faktum och det ser ut som att väldigt många partier kommer rösta för det här hemska avtalet som gör att vi har ingen kontroll över vad som kommer kunna hända på de här 17 militärbaserna. Med det sagt så vill jag hälsa nästa talare välkommen. En varm applåd till Kajsa Ekis Ekman, författare. Har Sverige varit i krig med USA och förlorat, eller? Skrev Jan Guillou i Aftonbladet nyligen. Och det är väl vad man undrar när man läser det här avtalet. Det är så här det brukar se ut när ett land kapitulerar. Ungefär så här såg det ut när Japan skrev avtal med USA 1945. Men då hade de slängt 2 atombomber på Japan för att få dem att skriva på. Vad fan har de slängt på oss för att vi ska acceptera det här, undrar man. Lite om vad som står i det här avtalet. I artikel 3 ges USA styrkor full förfoganderätt, rörelsefrihet och ensamrätt till vissa anläggningar. Avgiftsfritt privat mark upplåts. Privata anläggningar som vägar, flygplatser och hamnar. Sverige betalar för allt det här. Artikel 4. USA får exklusivt tillträde till lagrade vapen utan någon som helst svensk insyn. Artikel 7. Sverige får inte heller kontrollera pass eller visum för in- och utresor för USAs militära personal. Artikel 11. USAs styrkor får obegränsat rätt att avgiftsfritt i luft, på mark och vatten resa in och ut och inom landet utan att kontrolleras. Och de kan, som tidigare sagt, inte heller bli åtalade enligt artikel 12. Så avstår Sverige från sin företrädesrätt att utöva straffrättslig jurisdiktion över medlemmar av de amerikanska styrkorna. Jag menar, vad händer om de till exempel köper sex, om de våldtar någon, om de mördar någon? Ingen vet. Alla som har varit i Tyskland och sett de många amerikanska baserna där kanske vet hur det brukar bli när amerikanska soldater begår brott, när de hamnar i krogslagsmål. Ja, de skickas hem och så sköter amerikanerna om det. Men någon rättvisa för befolkningen i landet finns det ju inte. Och fackliga rättigheter gäller inte heller. Då kan man ju fråga sig, om det här skulle varit Ryssland eller Kina som skulle få de här rättigheterna, vad skulle man kalla det då? Då skulle man sagt, det här är ju en ockupation. Men nu är det USA. Ja, men USA, det är ju någonting bra, eller hur? USA är ju våra vänner. Nej, USA är inte någonting bra. USA är det land som ligger bakom och driver på konflikterna i världen. Om det inte vore för USA så skulle det varit fred i Mellanöstern för länge sedan. Om det inte vore för USA skulle Latinamerika sluppit årtionden av diktaturer. Om det inte vore för USA skulle över 200 000 människor i Hiroshima och Nagasaki fortfarande levt. Om det inte vore för USA skulle 5 miljoner människor i Vietnam inte dödats av napalm och Agent Orange. Om det inte vore för USA skulle Israel inte kunnat utföra något folkmord i Palestina. USA är de värsta mördarna på våran jord. Det är inte något större fel på folket. De är jättetrevliga. Det är bara det faktum att USA är imperialismens ledare. Och våra egna ledare då? Ja, de verkar ju inte ha någon ryggrad kvar. Och det jag undrar framför allt, det var i vänstern. Visst, Lorena, du är här och 3 katter till. Men resten då? Varför står de och mumlar i alla samtidens avgörande frågor? De borde stoppat hela landet nu. De borde kalla till demonstration. De borde kalla till storstrejk. Men de är väl upptagna med sina
Selfies med Zelensky kanske. Jag undrar, har vi någon opposition i det här landet? Har vi någon reell opposition i det här landet mot de geopolitiska frågorna? Och om vi inte har det, då är det dags att skaffa en nu. Och det är väldigt bråttom. Det som är det mest avskräckande är ju detta med kärnvapnen. Och vi vet att kommer kärnvapen att användas så triggar det igång mänsklighetens undergång. Och därför är det väldigt viktigt att vi kräver att det ska inte vara några kärnvapen på svensk mark. Och inte bara i fredstid som det står så konstigt. Det är ju ännu viktigare att inte kärnvapen finns i krigstid. Man förstår inte logiken i detta. Att blir det krig då ska vi ta hit kärnvapen direkt. Nej, aldrig ska det vara kärnvapen på svensk mark. Och det ska till och med Putin kunna lita på att det finns inga kärnvapen på svensk mark. Och därför bör vi arbeta för att detta blir tydligt uttryckt. Och inte som nu, det bara blurras bort att det där är inte riktigt aktuellt just nu. Nej, när är det aktuellt överhuvudtaget? Vi bör arbeta för en kärnvapenfri zon i Norden. De andra länderna har klausuler om att inga kärnvapen ska vara varken i Norge eller Danmark i DCA-avtalen där. Medan Finland har en lag som säger att det är förbjudet. Och jag förstår inte varför inte svenska politiker hakar på detta. Det är en slags feghet inför den stora grannen i väster. Det farliga med kärnvapen är att om den fiende som känner sig underlägsen har det, så är ju risken att man använder den därför att man känner sig just underlägsen. Och därför vill han använda det innan den andra sätter in den. Innan. Och NATO och USA är ju så mycket starkare än vad Ryssland är. Men Ryssland har kärnvapen och det är det som är verkligheten och vi måste ta hänsyn till. Kärnvapen kan ju utplåna mänskligheten i ett nix. Men vi är ju också på en annan väg och det är ju klimatförändringarna, klimatkatastrofen som är på gång. Och det märkliga är ju att all militär verksamhet har fribrev när det gäller att arbeta för att göra den här världen så att säga, vänligare på det sättet att vi bekämpar klimathoten. Krig är förödande för klimatet. Det är ju bara att se bilderna från Ukraina för att förstå hur galet det här är. Och dessutom har de ingen rapporteringsskyldighet och inga krav som gäller för alla andra. Så därför måste det vara ett krav att fribrevet för militären liksom kallas tillbaka. De ska vara skyldiga att precis som alla vi andra försöka bidra till att göra den här planeten beboelig för framtida generationer. Våra barn och barnbarn och allt annat levande på den här jorden och alla de ekosystem som vi är så beroende av. Så vi säger nej till DCA-avtalet i dess nuvarande tappning. Och vi, vilket är ganska självklart. Men vi säger också nej till att bidra till att vara en del av den imperialistiska amerikanska politik som syftar till världsherravälde. Men vi säger inte bara nej, vi säger också ja. Vi säger ja till fred med fredliga medel. Tack så mycket. Jag var i riksdagen en kort tid, men när jag åkte med skip till Gaza då blev min politiska karriär slut. Men jag ångrar inte ett ögonblick att jag åkte dit. Det var en underbar upplevelse. Och jag skulle gärna åka igen om jag orkar, men jag är faktiskt 86 år. Det är väldigt mycket, va? Så svårt att klara av. Men som sagt, jag har inte så hemskt mycket att tillägga, men det är några saker ändå. Jag representerar visserligen Socialdemokraterna fortfarande, men jag är ju inte för NATO. Och det är tyvärr bara en liten minoritet i Socialdemokraterna som motsätter sig NATO-medlemskapet och som fortfarande är för en militär alliansfrihet. Och det sätt som det gick till på, det skäms man ju över som socialdemokrat. Vi fick då veta att det skulle vara tre hearingar.
Det var ett antal personer utsedda av partistyrelsen som skulle, vi skulle kunna få ställa frågor till. Nu gick den här bort. Ja, nu hör den. Vi var några tusen personer som skulle ställa frågor till tre personer under drygt en timme. Och det var tre sådana seanser. Och sen sa man att ja, nu är det demokratiskt förankrat. Nu tar vi beslutet här. Utan att fråga till exempel partikongressen som redan då bara något år tidigare hade sagt ja till att vi skulle ha militär alliansfrihet i partiprogrammet. Men det avvecklades utan prut. Det är någonting som man skäms för som socialdemokrat. Men jag tycker det är klart, det är, man är tveksam, ska man hänga kvar. Men jag tycker det är bättre att, att vara kvar i partiet och försöka verka så gott man kan för en annan åsikt. Jag gillar ärkebiskopens ord som säger att om man inte har tänkt efter före så får man göra efter istället. Och det tycker jag är en väldigt bra formulering. Jag ska som sagt inte ska säga så mycket mer annat än att det här DCA-avtalet, jag betraktade väl snarare som en USA-invasion i Sverige. Varken mer eller mindre faktiskt. Och som också ärkebiskopen framför detta ärkebiskopen, vi är gemensamma i vår tro och uppenbarligen i det här ramsamtet också, men att avtalet liksom åsidosätter svensk lagstiftning på det sätt som det gör, det är fullständigt, man har inte hört talas om något liknande. Och jag påminner om faktiskt att Finland som genomför ett DCA-avtal som är ungefär samma lydelse som i Sverige. Där har rikskanslern sagt nej till det här avtalet. Han har sagt att det går emot finsk grundlag och därför kan vi inte genomföra. I Sverige har justitiekanslern inte haft någonting att invända mot det här avtalet. Som vanligt är vi lilla USA Sverige. Jag tycker man mår illa när man ser det faktiskt. Ja, och sist och slutligen vill jag bara säga det, försvarsministern och försvarsrepresentanterna i KD och Miljöpartiet, Moderaterna, KD och Folkpartiet, ja. De tre har skrivit en artikel i Svenska Dagbladet idag om att vi ska, att man försöker att ifrågasätta det här avtalet. Och då drar man fram ett väldigt farligt kort. Nämligen man säger, de som ifrågasätter det här avtalet, de hotar Sveriges intressen. Alltså blir man anklagad för att vara icke-patriot, alltså. Det är en mycket farlig utveckling att vi som kritiserar avtalet hotar Sveriges säkerhet. Man känner igen det där att associera någonting med något annat och då mobiliserar man det. Jag tycker det var en ruggig glidning som han gjorde där. Och jag upplyser er alla om här att lägg inte ner motståndet här utan öka det istället. Kom igen nu, nu måste vi göra någonting. Tack Sven Britton. Ja. Nej men nu gäller det ju verkligen. Vi är ju då nätverket Nej till NATO och arbetsgrupp mot DCA. Som under våren har jobbat aktivt för att uppmärksamma det här DCA-avtalet. Som precis med NATO-processen helt går under radarn. Som det knappt rapporteras någonting om. Men jag ska komma till nästa talare. Hälsa nästa talare välkommen. En god kamrat som kämpar varje helg på Palestina-manifestationerna. En stor applåd för riksdagsledamot Lorena Delgado Varas. En applåd. Teknisk paus.
Hej allihopa, vad fint att se så många här idag. Precis som man nämnde tidigare, Nadia nämnde, att man pratar ju inte så mycket om det här DCA-avtalet. Vad sa du? Högre. Ska jag tala högre? Från magen. Då gör jag det. Hörs det nu? Bra. Vänner, ett demokratiskt land ska förankra stora samhällsförändrade politiska förslag. Vi som folk måste få tid på oss att förstå vad till exempel ett medlemskap i NATO innebär för vårt samhälle. Nu till exempel i efterhand så inser regionerna att det kommer att avkrävas investeringar på struktur eftersom vi nu är medlemmar. Men vem är det som ska betala dem? Och går de ihop med vårt samhällsbyggande eller är det investeringar som bara gynnar den militära makten? Men vi fick inte ens möjlighet att utbilda oss eller ta ställning. Man signade bakom våra ryggar. Sen målar man upp en bild om att vi är helt beroende av den här kärnvapenalliansen NATO. Och alla partier röstar för den, förutom Miljöpartiet och Vänsterpartiet. Vi fick inte ens ha en folkomröstning. Och om det finns risk för kärnvapenkrig så är det ju faktiskt så att det är NATO som är den största faran för det. Vårt säkerhetsläge har försämrats. Som plåster på såret så kommer nu DCA-avtalet, ytterligare en odemokratisk hantering. Den är inte ens smart förhandlad, utan avtalet innebär att USA får fri tillgång till alla svenska baser i vårt land. Utöver detta så får de ytterligare tillgång till mark och resurser som inte specificeras av avtalet. De kommer ha områden där enbart deras personal har tillgång till och ingen, absolut ingen, ska ha rätt att gå in där utan deras tillstånd. De kommer få röra sig fritt i hela svenska territoriet. De kommer ha militära styrkor och annan militära personal. Militär utrustning kommer att placeras i Sverige. Utan att vi har rätt att stoppa det. Inte ens kärnvapen kan vi stoppa. Jag var i Norge förra året och besökte Trondheim och NATO-lagrarna där. Och där förvarar man ju till exempel all militär material man använde i Afghanistan till exempel. Är det det vi vill ha här i Sverige? Nej. Nej. Dessutom innebär det här att svensk rätt inte ska gälla soldater från USA utan att de ska följa sina lagar och regler trots att vi är här i Sverige. Soldater från USA kommer att lyda under deras lagstiftning och vår lagstiftning som skiljer sig från USAs kommer såklart inte att gälla. Och det kommer ställa stora problem i synnerhet när det kommer till kvinnor. För att deras syn på kvinnors rättigheter, på trafficking, på prostitution och våldtäkt är inte så som våran. Utländska baser i andra delar av världen intygar och flera rapporter har lagts om hur mycket våldtäkterna ökar runt USAs baser. Och även droghandeln. Vi menar att vi borde ha åtminstone skyddat svenska folket från USAs soldater när man skriver ett sånt här avtal. Den här regeringen, trots att den är så himla nationalistisk, var inte konsekvent just då. De är inte villiga att skydda Sverige som de så mycket värnar om. De är inte villiga att skydda det svenska folket som de menar att de värnar. För att ta ett exempel, i Sydkorea
så kördes två flickor på 14 år igen. Shin Hyun-sun och Shin Mi-sun. De kördes ihjäl av USAs soldater. Men deras familj fick aldrig rättvisa. Utan soldaterna togs till USA. Och där ansåg domstolen att de faktiskt inte hade gjort något fel. Än idag så protesterar deras familjer och deras hemby årligen för att få rättvisa. Och än idag så har de inte ens fått en ursäkt. Det här kommer de få bära resten av sina liv. I andra länder så har man ändå lyckats förhandla fram kärnvapenförbud. Och kanske även förbehåll där USAs soldater inte ska få placeras under fredstid. Men vi har inget hinder för USA. Och när man pratar med högerpolitiker och SD-politiker om det här så menar de, men vad är problemet? Deras rättssystem är ju ungefär lika som våran. Och deras värderingar är ungefär som våran. De ser inga som helst problem med det här. Och de är oerhört lyckliga över att Sverige så snabbt har gått in både i NATO och i ett avtal som öppnar upp alla dörrar till USA här i Sverige. Vår ambition om att vara en kärnvapenfri land har helt grusats ner av den här regeringen. Och vi från Vänsterpartiet, vi säger både nej till NATO och nej till DCA. Tack. Vi kan väcka den här frågan eftersom att den är så otroligt nedtystad. Och vi vill ju inte ha USA på 17 militärbaser här i Sverige där vad som helst kan hända och vi har noll insyn eller kontroll över vad som händer. Ja, härnäst i programmet så ska vi lyssna till lite musik och ja, men vi hoppas att ni ska höra oss. Ni har varit ganska bra på att säga till om ni inte hör. Så, ja. Och då är det då Henrik Dahl som ska framföra Karsten Palmers In i värmen. Ja, nu hörs jag bättre kanske. Ja. Här är någonstans framför där. Ja. Hör ni mig? Ja. Sverige har ju allt för länge stått ensamt ute i kylan, men nu äntligen så ska vi in i värmen. Lite närmare tror jag. Där kanske. Vad håller ryssen på med? Vad fan är det han vill? Han angriper ett grannland, vad ska Sverige ta sig till? Vi måste in i NATO, nu har vi inget val. Det är så kallt och ensamt att stå här som neutral. In i värmen, vi fryser där vi står. Men i NATOs starka armar är det ständig sol och vår. Kommer ryssen över Östersjön och bankar på vårt tak. Ja, då ska nog NATO befria oss som Libyen och Irak. Går Finland in i NATO måste Sverige hänga med. Men fråga inte varför, det är bara så det är. Sen lever vi så säkra och sover jättebra. Och skulle NATO gå åt fanders har vi alltid DCA, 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 hurra. In i värmen, nu är jag jättestark. Vi ska äntligen få främmande soldater på vår mark. USA får 17 baser här om allt går enligt plan. Och sen kan vi leva trygga som i Afghanistan. Ja,
200 år av fred har gjort ett mesigt folk av oss. Högst en vecka mot en stormakt kan svenska trupper slåss. Vill vi vara bäst i klassen är det dags att tänka om. Kommer ingen våra fjäll för när så kommer vi till dem. In i värmen till NATOs solens sken. Vi skickar våra bästa män. Jajamän. Paul Jonsson och Bydén. Ja, skarpt läge kräver skarpa killar. Och tvingas Putin möta dem, då blir han säkert slak. Och sen lever vi i frihet som i Libyen och Irak. In i värmen för mer demokrati. Ur vägen moskoviter och muslimer, här är vi. Vi är här med stora grabbarna som visat vad de kan. I Kambodja och Somalien och i Laos och Vietnam. In i värmen, ja varmt lär det nog bli. Det finns gott om tunga kärnvapen i NATOs strategi. Blir vi andra länders slagfält, vad spelar det för roll? Över krig och fred i Sverige vill vi inte ha kontroll. Över krig och fred i Sverige vill vi inte. Verkligen inte. Synnerligen inte. Ha kontroll. Tack, Karsten Palmer. Per heter jag. Brukar oftast tala i palestinska sammanhang. Så detta är lite nytt och ni får ursäkta mig ifall, i och med att jag inte riktigt haft någon ordentlig tid till att förbereda något tal. Jag har inte haft alls lika mycket tid som vår regering hade att förbereda detta avtal utan att informera oss. Och det faktumet är att vi står inför ett viktigt skede i historien. Ett skede som inte bara kommer definiera våran framtid utan även framtida generationer, våra barn och barnbarn. Och när det handlar om generationer så minns jag hur man väldigt länge kunde som svensk rakryggat och stolt röra sig världen över. Och när man yttrade att jag är svensk, som var och ska förbli mycket starka och stolta ord, nästan kunde bli kramad och hyllad av de ställningstaganden som Sverige i vanliga skeden brukade ta. Nu idag så ser vi hur våran regering öppet stöttar, nästintill hyllar, ett folkmord nere i Palestina. Går med i NATO och sviker den tradition man säger sig så mycket värna om. För att den regering som vi har pratat mycket om, svensk suveränitet, svenska intressen, vad det innebär att vara svensk, svenska traditioner och att vi måste värna om dem. Vad händer med den 200-åriga traditionen av en alliansfrihet? Vad hände med att stå med det förtryckta och mot tyranni? En grundpelare i vad det innebär att vara svensk, om du frågar mig. Och allra främst när man pratar om svensk trygghet, att vi ska vara trygga. Och att i det här DC-avtalet, för de som inte känner till, där det skulle innebära att militära amerikanska baser skulle befinna sig i Sverige, där vi inte har någon insyn överhuvudtaget i vad som händer i de baserna och vad som försiggår. Och skulle någonting ske som är emot svensk lag, då har vi absolut ingenting att säga till om det. Och att bjuda in amerikansk militär och deras baser för att värna om svensk trygghet, det är lite som att bjuda in en dömd mördare i sitt hem för att känna sig tryggare.
Jag skulle aldrig göra så med mitt hem i den lägenhet som jag bor i. Och jag vill inte att min regering gör så med det landet som jag bor i. Och i slutändan så måste vi också komma ihåg och alltid värna om, för att det som har försiggått, mycket diskussioner som vi har hört, och det handlar inte bara om Palestina-händelserna som är, utan mycket världen omkring, mycket de senaste åren, där man hör mycket diskussioner om att man inte riktigt känner igen Sverige, att Sverige har blivit annorlunda, att Sverige har förändrats. Och det som är viktigt att komma ihåg är att det enda som har förändrats i Sverige, det är inte att högern har blivit starkare. Det har inte blivit att de krafter som står emot rättvisan, de krafter som står med kapitalets intressen än de mänskliga intressena, har blivit starkare. Det handlar om att den svenska folkrörelsen inte längre är lika aktiv som den en gång var. För de har alltid gjort så här. Vi minns hur Ulf Adelsohn stod på apartheids sida i Sydafrika. Vi såg hur Moderaterna som det enda partiet i riksdagen röstade ja till Irakkriget 2002 eller 2003 när man skulle rösta igenom det. Så det här är ingenting nytt. Det enda som var skillnaden då mot nu, det är att den svenska folkrörelsen var väldigt mycket starkare. Så det som är, det är att den svenska folkrörelsen har sovit, men den ska vakna återigen, och den vaknar i samlingar som dessa. Så det, i all historia så är det alltid folkrörelser som har stoppat tyranni, och i all framtid är det folkrörelser som kommer att stoppa dem också. Och det är viktigt att vi då enas och värnar om att svenska intressen, svensk trygghet, den ska beslutas av svenskar, den ska byggas med svenskar, och den ska agera för svenskar. Och för det så gäller det att vi är starka, att vi är enade och att vi är outtröttligt fortsätter ta kampen för att inte lämna svenska intressen och suveränitet i någon annans hand, i någon annan hand än den svenska handen. Tack för mig. Fredsvänner, hör ni mig? Ja. Vad bra. Finland och Sverige delar bördan av regeringar som förhandlat fram ett militärt avtal med Amerikas förenta stater. Men Finland har något som Sverige saknar. Och vad är det? Jo, en justitiekansler som är solidarisk med sitt uppdrag och det land som avlönar honom. Justitiekansler Tuomas Pöysti har läst Finlands DCA-avtal och konstaterar den 28 mars att avtalet är otydligt på avgörande punkter och att tre artiklar i fördraget står i konflikt med Finlands konstitution, som också Sven Britton nämnde. Det är samma punkter som finns i det avtal som Sveriges regering skrivit under. Han konstaterar att Finland avsäger sig jurisdiktion över US-amerikanska soldater som befinner sig i landet. Att USA får rätt att vidta nödvändiga och proportionerliga åtgärder även på andra håll i Finland än vid militärbaserna. Att avtalet stipulerar att Finlands synpunkter beaktas vad gäller USA-Amerikas militär ges fri in- och utresa i Finland, men inte att Finlands synpunkter behöver efterföljas. Luddiga skrivningar som öppnar för godtyckliga tolkningar till fördel för den starkare parten, USA, har för Sveriges del också påtalats av juridiska fakultetsnämnden vid Stockholms universitet, av enskilda svenska jurister och senast idag av riksdagsledamoten Elsa Widding i polemik mot försvarsminister Paul Jonsson. Men Sveriges justitiekanslerämbete kröker rygg och tiger. Redan den 20 februari, drygt en månad innan remisstiden vad gäller DCA-avtalet går ut, skyndar den skattefinansierade byråchefen Daniel Källgren att på justitiekanslerns vägnar förklara att
Justitiekanslern har inte några synpunkter på de förslag som läggs fram i promemorian och de överväganden som görs där. Detta är direkt citat från den mycket korta skrivelse de skickar som svar på remissen. Så det är alltså vi, medborgarna, som måste driva motståndet mot DCA-avtalet. På så sätt stärker vi också motståndet inför riksdagsomröstningen hos de riksdagsledamöter som inser att avtalet inte tjänar landets intressen. Men det räcker inte med kritik av vissa punkter i DCA-avtalet. Det behöver avvisas i sin helhet eftersom själva utgångspunkt är felaktig. Det motiveras av Rysslands anfall på Ukraina. Samtidigt som såväl Sveriges regering som försvarsmakt sedan mars 2022 fram till idag har medgivit att det inte föreligger något pågående militärt hot från Ryssland mot Sverige. Men DCA-avtalet med de fem nordiska länderna kan skapa ett sådant hot. Avtalet med Island, Norge, Sverige, Finland och Danmark gör hela Norden mot Atlantis, västra Arktis och Östersjön till ett samordnat US-amerikanskt militärt operationsområde. Detta ökar spänningen mellan kärnvapenmakterna och det minskar Sveriges och övriga nordiska länders möjlighet att verka för avspänning och fredsbyggande globalt. I regeringens promemoria föreslås till och med att USA ska kunna utföra flygstridsledning på svenskt territorium. Just till svenskt självbestämmande. I avtalet saknas löfte från USA att stödja Sverige i krig. Det har ju flera av talarna uppmärksammat. Det innehåller endast krav på att Sverige ska skydda USA-Amerikas oförhindrade användning av militärbaserna och rätt att utan hinder låta USA-Amerikas styrkor röra sig fritt över hela vårt territorium. Inför det här hotet mot landets säkerhet och självbestämmande behöver vi enas brett, pacifister tillsammans med försvarsvänner, för att bygga ett starkt motstånd mot DCA-avtalet inför riksdagsomröstningen. Så läs på, säg nej till DCA och kom med i opinionsarbetet. Dela flygblad, kontakta riksdagsledamöter, hemvärnet, fackföreningar, religiösa samfund, solidaritetsorganisationer, klimataktivister, de unga som ska mönstra inte minst. Det är på väg att inte längre vara möjligt att välja om man ska åka ut och kriga i annat land. Det ska bli en plikt också för värnpliktiga. Diskutera nu regeringen i all största tysthet utan vår medverkan i diskussionen. Och sen förstås alla vänner och bekanta och grannar. Det är okej vid kaffebordet att lyfta en fråga där det kan bli en lite, ja, sådär lite obekväm stämning. Människor behöver få veta. När vi är ute och delar flygblad mot DCA så säger många, ja men vi är redan med i NATO. Och då säger vi, ja men det här är inte NATO. Det här är ett bilateralt avtal mellan Sverige och USA. Så att vi måste liksom börja där. Vi måste vara många på gator och torg. Vi behöver bli fler faktiskt som aktiverar oss. Och nu ska vi se var Christer är någonstans. Där är Christer. Det är så här att den som vill aktivera sig i arbetsgruppen mot DCA, ni kan skriva era kontaktuppgifter på en lista som Christer har. Det är den där blå där bakom. Och då kan, ja, då blir ni kontaktade. Får möjlighet att vara med i kommande aktiviteter. Och ni kan också delta då i våra planeringsmöten. Vi måste helt enkelt bli fler. Vad är detta för någonting? Va? Vad är vi för folk idag? Vad gör vi, alltså, vad är våra barn? Tittar här alla ikring. Varför är de inte här med oss? Ja, det frågar jag mig ju förstås och många andra också kanske. Men det är dags för oss att liksom trycka på här. Så med det, tack för ordet. Nadja, jag lämnar över till dig för avslutnings.
Tack så jättemycket, Eva. Ja, dra med era barn nästa gång. Och nästa gång blir ju då 4 maj på Sergels torg. Så 4 maj mot Sergels torg. På Sergels torg. Klockan, var det klockan 12? Klockan 11.00. Ja, ni får lägga er tidigt för att orka upp. Ja, så att 4 maj, lägg det på minnet. Anslut er till nätverket, anslut er till en arbetsgrupp. Gör så som Eva sa, tala med era kollegor, tala med era familjer, involvera era fackföreningar, etc. etc. Vi måste stoppa det här avtalet. Det kommer innebära oerhörda konsekvenser för svensk politik, svensk utrikespolitik. Det blir en form av 17 små ockupationsområden på svensk mark där vi har noll insyn i vad som händer och där vi står i totalt förfogande för USA:s krigsintressen. För vi vet vad USA har gjort i historien. Vi behöver inte låtsas att vi är hälsning från fredsaktivisterna i nätverket El Tukikotia. Inga baser till våra allierade i det övriga Norden som demonstrerar mot DCA-avtalen i Stockholm. Finlands avtal och försvarssamarbete med Förenta staterna är likadant som Sveriges, Norges och Danmarks. Nu gäller det för våra parlament att avvisa dessa avtal med Förenta staterna. Avtalen är oerhört ensidiga. Det är vi som ger och USA som får. Vi ger tillgång till våra militärbaser. Men i avtalstexten ges inget löfte om att amerikanska soldater ska försvara oss om det gäller. Vi ger upp vår suveränitet. Förenta staterna får suveränitet över oss. När vi tittar på en karta där alla flygfält, örlogshamnar och vapendepåer i Norden som räknas upp i DCA-avtalen är utprickade så förstår vi att avtalen ökar spänningen mellan kärnvapenmakterna till max just här i Norden. Dessutom öppnar DCA-avtalen för ytterligare belastning på den naturliga miljön och våra samhällen. Till exempel skulle den samiska kulturen och miljön drabbas hårt av den ökande militära aktiviteten uppe i norr. Inget krig hotar oss om våra parlament avvisar DCA-avtalen. Tvärtom. Vi ska inte låta USA provocera. Vi ska hålla fast vid vår suveränitet och trygghet och inte låta främmande makt bygga baser och ta över. Vi önskar er all framgång i er kamp mot Sveriges DCA-avtal. Hälsningar från Finland.